Upplevelse kommer först, potensen sen. Går det för snabbt eller hänger du med min vän? Multiplikation och division går hand i hand, från vänster till höger som Zlatan. Addition och subtraktion gäller samma sak, från vänster till höger och inte fram och bak. Hänger ni med? Parentesen först, produkten den blir åtta. Det här var ju enkelt, bara att softa. Potensen kommer sen och det blir fyra. Hänger ni med eller är ni för yra? Multiplikation och division, från vänster till höger. Foten den blir fyra, lätt som en myra. Addition och subtraktion från vänster till höger. Till slut har vi fått resultatet åtta. Nu kan ni ett sätt som används ofta. Hänger ni med? Hänger ni med? Parentesen kommer först, potensen sen. Går det för snabbt eller hänger du med min vän? Multiplikation och division går hand i hand, från vänster till höger som Zlatan. Addition och subtraktion gäller samma sak, från vänster till höger och inte fram och bak.